go there. Oh, there, warm him all. Första att lyfta upp, ben nummer 3. Men inte utan att publiken hjälper om den här varv. Liten applåd, liten vibrant! Kom igen, Simon! Ja, kom igen nu! Kom igen, Simon! Kom igen nu! Klippa nu då! Kom igen nu då! Kom igen nu, Simon! Ja! Kom igen! Öppna den då! Så det är ett genomsnittet. Det är ett litet. Åh, det är ett tag. Det är en sak.
Det är besegrad. Var det Lars du?